Hej! Välkomna till den här andra föreläsningen om bakteriers taxonomi och fylogeni. Idag ska vi prata om underarter, stammar och isolat av bakterier samt hur man använder gensekvenser för att studera bakteriers fylogeni och för att identifiera bakterier. Jag vill anknyta till den tabell som jag avslutade med vid föregående tillfälle. Och den var uppställd på det här sättet, det vill säga att de lägre kategorierna var överst. Men jag tänkte att det kanske är naturligare att de högre kategorierna kommer överst. Så jag har vänt på tabellen och den ser ut på det här sättet nu. Och vad jag skulle vilja prata lite mer om, det är stam, biovar som hamnar nederst i den här tabellen nu, den nya tabellen. Och alla andra kategorier, de är ju strikt reglerade hur det ska namnges och att man måste skicka in det här till en taxonomikommitté. Men när det gäller stammar och biovar, där har forskarna mer frihet själva. Så där är det forskarna som bestämmer vad stammarna ska heta. Och att man har infört det här begreppet stammar och biovarer, det är ju för att man vill kunna skilja på bakterier även inom arten för att man ska kunna göra smittspårning, alltså för att man ska kunna använda det till epidemiologiska studier. Och det ska vi titta på lite längre fram. Här har vi lite mer om de här kategorierna med lägre rang än art. Om vi tar underart först så brukar man också säga subspecies eller på engelska subspecies. Och det brukar förkortas sub-SP eller SSP. Den förkortningen bör ni inte använda, men ni bör känna till den. Och jag ska återkomma till varför den är olämplig att använda. Men det här regleras inte utav den här boken Bacteriological Code. Sen har vi biovar, serovar, kemovar och fagtyp. Det är lite större kategorier, högre kategorier kan man säga. Det kan finnas många olika stammar, alltså inom ett biovar eller inom ett serovar. Och det här finns olika bakterier indelas på olika sätt. Så för vissa bakterier har man valt att dela in i serovar. Och för andra arter kanske man använder sig av fagtyp eller pulsfältsgel elektroforestyp, alltså PFGE-typ. Och det här är väldigt viktigt i samband med smittspårning att hålla reda på det här. Stammar, det regleras inte heller genom den här bacteriological koden, utan det bestämmer forskarna själva. Och det finns alltid en typstam för varje bakterie och den brukar betecknas med ett stort T som man skriver i upphöjd form. Och det finns ett exempel här på bilden, Proteus vulgaris. Typstammen för den heter PR1. Och det där är lika med några andra sätt att namnge de här stammarna. De kan få ett ATCC eller CCUG-nummer. ATCC står för American Type Culture Collection. Och när man skickar in sin stam och vill ha den lagrad för all framtid till den här stamsamlingen, då får den också ett sånt här ATCC-nummer. Men det finns flera såna här stamsamlingar. Vi har en i Göteborg, det är CCUG, alltså Culture Collection University of Gothenburg. Och där kan de få ett annat nummer, trots då att det är samma stam som den här ursprungliga PR1. Det vill säga inte riktigt samma ändå, för man har odlat vidare och har man haft otur har man kanske klonat ut ytterligare någon variant. Så att man kan inte vara 100% säker på att de är absolut 100% identiska. Och sen har vi isolat, det regleras inte heller utav bacteriological code. Och det är när man kanske jobbar med ett kliniskt material och så tar man fram en bakterie som man tror är ganska ren men man vet inte säkert. Men då kallar man den för säkerhets skull för ett isolat innan man har renat den ytterligare genom till exempel renstrykningar. Exempel på underarter då, till exempel den här bakterien Pastorella multosida som ger lunginflammation hos kor. Den har man delat in i underarter därför att man upptäckte en närbesläktad bakterie som ger blodförgiftning hos gris. Och den är väldigt lika den som ger lunginflammation hos kor. Men det finns några skillnader mellan dem som gör att man verkligen kan differentiera dem.
Och därför har man valt att införa den här underarten Pastorella multosida subspecies gallicida. Och när man gör det, då får den här gamla bakterien då, Pastorella multosida, automatiskt namnet Pastorella multosida subspecies multosida, för att man ska veta att det finns då flera underarter. Senare har man hittat ytterligare underarter till den här bakterien, Pastorella multosida subspecies septica, som ger infektioner hos både djur och människor. På bilden här ser ni en gramfärgning på Pastorella multosida som är tagen ifrån vettbakt. Nu till de här förkortningarna. Och om man skriver eller säger Pastorella species, skriver det då som SP, förkortare, då avser man en godtycklig eller en okänd art inom släktet Pastorella. Man skulle kanske i princip lika gärna kunna säga släktet Pastorella. Men Pastorella species brukar man använda sig av. Och skriver man SPP, då betyder det pluralformen. Alltså då avser man flera olika arter inom släktet Pastorella. Men förväxla inte det med SSP som vi talade om tidigare, som betyder subspecies. Och för att minska risken att man ska göra den förväxlingen, så bör man undvika den och skriva ut sub-SP istället. Och nu ska vi prata lite grann om varför man bör väga in fylogenetiska egenskaper vid klassificering. Jo, som vi pratade om vid förra tillfället, så fylogenin, den återspeglar ju organismernas naturliga släktskap. Och om man då väger in fylogenetiska egenskaper i taxonomin, då kommer organismer som ligger nära varandra i den taxonomiska hierarkin att ha liknande egenskaper. Och ju mer närbesläktade två organismer är, desto fler gemensamma eller liknande egenskaper kommer de att ha. Och två bakterier som tillhör samma släkte, de har i allmänhet fler gemensamma eller liknande egenskaper än vad chansen är att två bakterier som tillhör samma familj har. Och därför är det alltså väldigt viktigt och väldigt användbart att ha kunskap om taxonomi. Därför att känner man till lite grann om en bakteries egenskaper, så kan man ofta gissa åtminstone en del av egenskaperna hos en närbesläktad bakterie. Då ska vi prata igen lite grann om varför sekvensanalys är ett sånt användbart verktyg vid fylogenetiska studier. Vi var inne på det lite grann under första delen av den här föreläsningen, men vi ska sätta upp några punkter här som kan vara bra för er att känna till. Ja, det första man brukar säga, det är ju att antalet definierbara karaktärer är mycket större på genotypisk än på fenotypisk nivå. Vi kan ju ta som exempel ett enzym, till exempel ureasenzymet, som jag vet inte exakt, men kanske består av 1000 aminosyror. Och det innebär då att den genetiska koden som ligger bakom det består utav kanske 3000 nukleotider. Och varje nukleotid i den här sekvensen då är en sån här definierbar karaktär. Men om man tittar på enzymets aktivitet och man använder sig av det som egenskap, alltså om den har eller inte har det här enzymet, det är ju det man kan mäta då, det är ju bara en enda karaktär. Så att vi får alltså betydligt fler karaktärer att titta på om man går in på gensekvenser. Och genotypiska förändringar, det resulterar då ofta i samma fenotyp. Därför att det är inte säkert att en mutation i en nukleotid leder till en förändrad aminosyra. Och genotypisk evolution brukar man säga är kontinuerlig. De flesta mutationer är alltså neutrala. En annan sak som är viktigt att komma ihåg är att funktionen av essentiella gener, alltså så kallade housekeeping genes på engelska, inte ändras så lätt som deras sekvens. Det vill säga att sånt här housekeeping genes som kodar för ett enzym då, eller ett protein som är livsviktigt för bakterien, det ändrar inte sin funktion så lätt. Men däremot kan man få mutationer som påverkar funktionen, så att man kan ändå följa utvecklingen.
Sen har vi tillståndet av de här molekylära karaktärerna. På genetisk nivå är de absolut definierbara, men på fenotypisk nivå är de kanske inte alltid definierbara. Tänk till exempel att man tittar på storlek på flageller och man försöker mäta dem och se hur långa de är. Det kan vara 1 mikrometer eller 1,5 eller 2 mikrometer. Det kan vara svårt att avgöra det. Men att avgöra om en nukleotid är A, C, G eller T, eller om att avgöra om en aminosyra är ett visst protein, det är exakt definierbart. Det enda som eventuellt kan ställa till problem är att man har till exempel nukleotiden C som har muterat till nukleotiden T, och då kan man få återmutationer ibland så att man kan gå tillbaka till C, och då ser man inte att det har skett en förändring, och det kan eventuellt ställa till problem. Vi ska fortsätta lite grann här med sekvensanalys som taxonomiskt verktyg, och det absolut bästa det vore ju om man lätt kunde bestämma sekvensen för hela genomet hos en bakterie och så jämföra det med en massa andra bakterier. Det går att göra det, men det är fortfarande relativt dyrt, även om det har blivit fantastiskt mycket billigare under de senaste åren. Men det är relativt dyrt ändå att göra, och det tar mycket tid och det krävs mycket datakraft. Vi kan ju ta bakterien Mycoplasma mycoides, subspecies mycoides, som ni kommer att höra mer om så småningom. Det är en bakterie som är viktig inom veterinärmedicinen. Det är en relativt liten bakterie. Den har drygt 1 miljon nukleotider i sitt genom. Om vi istället väljer någon gen, vi kan ta som exempel då den här ribosom-RNA-genen, just den som kodar för 16S-rRNA. Jag återkommer till det om en liten stund. Men den ligger i ett operon, ett RRNA-operon, som då kodar för alla ribosom-RNA-gener. Och hela operonet består av ungefär 5000 nukleotider. Medan 16S-RRNA-genen består av 1500 nukleotider. Och det innebär att den utgör bara 0,1% av hela genomet. Men man har visat att just den genen är väldigt representativ för hela genomet. Och därför har man valt att använda den som fylogenetiskt verktyg. Man har valt att sekvensera den. Och jag ska återkomma till alldeles strax om varför. Det finns nämligen andra anledningar till att man har den också. Jag vill påminna om lite grann hur ribosomen, alltså cellens proteinsyntesfabrik, hur den ser ut och kanske lite grann hur den fungerar. Det här har ni hört tidigare, men det kanske inte skadar med en liten påminnelse. Ribosomen består alltså utav 2 subenheter, och hos bakterier så brukar man prata om 50S-subenheten och 30S-subenheten. S där, det står för Svedberg-enheter, och det har att göra med hur snabbt en sån här ribosom sedimenterar vid ultracentrifugering. Och namnet kommer alltså från T. Svedberg, svensken som fick Nobelpris för användningen av just ultracentrifugering. Och de här båda subenheterna, de består av ribosom-RNA och proteiner. Och i 50S-subenheten har vi bakterier 23S och 5S-rRNA och 34 proteiner, L-proteiner, large proteins står det för. Och i den lilla subenheten, 30S-subenheten, i bakterier har vi 16S-rRNA och 21 stycken S-proteiner, small proteins. Och det illustreras på den här bilden utav de ljusröda kedjorna, det ska vara ribosom-RNA, och den gröna är den växande polypeptidkedjan som kommer ut ifrån messenger-RNA som är rödbrun på den här bilden. Och hos eukaryota celler, alltså kärnförande celler, så har ribosomen samma grundutseende kan man säga, men den är större, den innehåller fler komponenter, den innehåller längre ribosom-RNA, och
det där kan man utnyttja för en del saker. Det kan vara väldigt användbart och det har betydelse inom både veterinär och humanmedicin. Jag tycker ni ska fundera på den frågan. Vad kan detta ha för betydelse att det är skillnad på ribosomer hos prokaryoter jämfört med eukaryoter? Och kommer ni inte på det nu så kanske ni kommer på det när ni har hört föreläsningen om antibiotika. Och kommer ni ändå inte på det så går det alltid att skicka en fråga till mig via kontaktbladet i Vetbakt. Om vi nu tar den här ribosom-RNA-molekylen, plockar ut den från ribosomen och tittar på den, så kan man se att den har en struktur. Den är delvis dubbelsträngad, den basparar till sig själv, bildar såna här looper och dubbelsträngar och ser ganska komplicerad ut. Det är den övre högra bilden här. Nu kan vi ta hela den där molekylen och sträcka ut den, och det är den undre delen av den här bilden. Och då ser man att där finns det olika regioner. Det finns dels U-regioner, det är universella regioner som alltså är gemensamma för de allra flesta bakterier. Sen finns det variabla regioner, V-regioner, som alltså är väldigt variabla, varierar inom arter av bakterier. Och sen finns det regioner som ligger mitt emellan, alltså semikonservativa regioner. Och de där olika regionerna, de är jämnt fördelade över molekylen och ligger på ungefär samma ställe i alla bakterier. Man vet var de finns alltså. Och vi ska strax se hur man kan utnyttja det. Nu ska vi prata om lite mer i punktform varför 16S-RRNA är så användbart som fylogenetiskt verktyg. Och det var en amerikansk forskare, Carl Voss, som insåg att 16S-RRNA är användbart för detta ändamål. Därför att för det första så har ribosom-RNA samma viktiga funktion i alla celler. Och det innebär att molekylen är utsatt för ungefär samma evolutionära tryck, kan man säga, i alla organismer. Och därför sker mutationerna ungefär med samma hastighet. Och som vi sa alldeles nyss, ytterligare en fördel, det är att ribosom-RNA-sekvensen innehåller segment av olika evolutionär variabilitet. Det innebär dels att man kan använda de variabla regionerna för att titta på organismer som är väldigt närbesläktade med varandra. Och man kan titta på de universella regionerna för att jämföra organismer som ligger väldigt långt ifrån varandra. Där finns ändå likheter som gör att man kan spåra deras släktskap. Och de här universella regionerna, de har man nytta av när man ska sekvensera ribosom-RNA, alltså när man ska bestämma sekvensen av nukleotider. Därför de är jämnt fördelade över hela molekylen, så man kan skaffa sig PCR-primers som är riktad mot de här universella regionerna. Och så kan man PCR-a upp, alltså amplifiera, göra DNA-kopier av hela molekylen med hjälp av lämpliga primers. Och som jag sa förut så består molekylen av 1500 nukleotider, vilket är väldigt hanterbart både vid sekvensering och vid senare utvärdering. Ytterligare en fördel är ju att ribosomer och ribosom-RNA finns i alla självreplikerande celler. Och då räknar vi bort virus förstås. Vi bakteriologer anser ju inte att virus är något riktigt liv egentligen. Det finns ytterligare några fördelar. Det är att de här universella regionerna och sekundärstrukturen är konserverade. Det innebär också att man kan jämföra de här sekvenserna med varandra eftersom man vet var de här universella regionerna finns. Dessutom så är horisontell genöverföring väldigt sällsynt när det innebär ribosom-RNA-gener. Alltså de hoppar inte från en organism till en annan. Det kanske har rapporterats i vissa fall, men det är i alla fall inte vanligt. Och eftersom så många forskare har intresserat sig för att använda sig av ribosom-RNA som fylogenetiskt verktyg, så finns det ungefär 3 miljoner bakteriella ribosom-RNA-sekvenser lagrade i databaser som är allmänt tillgängliga. Och det är alltså en guldgruva vid identifiering av bakterier.
Nu ska vi titta på hur man kan använda de här sekvenserna för att konstruera de här fylogenetiska träden, alltså släktskapsträden. Och jag ska prata om en metod som heter neighbor joining, NJ brukar det förkortas. Det finns flera olika metoder att göra det, men det här kanske är den metod som är lättast att förstå. Och därför har jag valt att prata om den. Det första man ska göra, det är då att man gör sekvensjämförelse mellan de organismer som man vill ställa upp ett fylogenetiskt träd för. Anta här för enkelhetens skull att vi har fyra olika arter och vi ser en liten del av sekvensen i den övre rutan på den här bilden. Om vi tittar då på de här sekvenserna så ser vi att sekvensen från första och andra arten, de är identiska. Vi kanske inte ska kalla det art här, utan egentligen hade det ju varit bättre att säga taxon, eftersom vi ännu inte vet om det är arter eller familjer eller vad det kan vara för någonting vi tittar på. Men vi säger då att taxon 1 och taxon 2 är identiska, det är inte några skillnader. Om vi tittar på taxon 3, där så ser vi att det har skett två mutationer. Det är ett G istället för ett A i mitten på sekvensen och i slutet har vi ett C istället för ett G. Och i det fjärde taxonet så har vi ytterligare ett antal mutationer. Och det är närmare bestämt 9 mutationer där i jämförelse med den första sekvensen. Då kan vi ställa upp en distansmatris för de här sekvenserna och den ser ni i rutan längst ner till vänster. Där vi jämför sekvenserna med varandra. Vi jämför sekvens 1 och sekvens med sig själv först och då är det förstås noll skillnader. Vi kan jämföra sekvens 2 med sekvens 2, noll skillnader. Det är ju diagonalen man ser i den här distansmatrisen. Om vi jämför sekvens 1 med sekvens 3 däremot så har vi 2 mutationer och med sekvens 4 så har vi 9 mutationer och så vidare. Så kan man gå in i den här tabellen och jämföra. Vi kan jämföra sekvens 3 med sekvens 4 och där har vi 7 mutationer. Och då kan man använda de här data för att rita upp ett sånt här fylogenetiskt träd. Där de horisontella avstånden i rutan som är till vänster i bilden, till höger i bilden, visar ett mycket enkelt fylogenetiskt träd konstruerat från de här fyra taxonen och med den här lilla sekvenssnutten. De horisontella avstånden i det här trädet representerar alltså skillnaderna i nukleotidsekvens. Art 1 och art 2 ligger på samma vertikala linje. Det är alltså inte något horisontellt avstånd mellan dem och de är därför identiska. Det är längre avstånd till art 3 och ytterligare längre till art 4. Så det här lilla enkla trädet, det illustrerar de här skillnaderna. Det är ett släktskapsträd eller ett sånt här fylogenetiskt träd som man säger. Och det här är ett mycket enkelt träd. Och det här kan man räkna ut för hand, de här avstånden. Det är ju bara att titta på hur många nukleotidskillnader det är. Men om man har väldigt många sekvenser och väldigt långa sekvenser, alltså hela ribosom-RNA-genen till exempel, så blir det betydligt mer komplicerat och då måste man använda sig av speciella dataprogram för att räkna ut de här träden. Och vi kan titta på hur det ser ut i verkligheten genom att visa nästa bild. Och då återkommer vi samtidigt till det här taxonomiska problemet som jag pratade om i första delen av föreläsningen. Det vill säga att olika arter kan få samma namn medan lika arter kan få olika namn om man har använt sig av för få egenskaper. Det här är ett fylogenetiskt träd som är baserat på ribosom-RNA-sekvenser. Och här ser ni till exempel att Clostridium botulinum hamnar på flera olika ställen i det här trädet beroende på vilken toxintyp det är. Och vi ser då att det finns arter inom genus Clostridium som är närmare besläktade med vissa Clostridium botulinum. Till exempel om vi tittar på de nedre röda Clostridium botulinum-arterna så ligger de närmare Clostridium novi än de gör med de övre Clostridium botulinum-arterna. Och det omvända gäller då för Bacillus som vi ser längst ner i trädet, de blåmärkta bakterierna. De ligger på ungefär samma horisontella linje och det är ändå tre olika arter.
vilket det kanske inte skulle ha varit om de här, eller rättare sagt om den här metoden hade funnits när de här bakterierna upptäcktes. Vi kan sammanfatta det här lite grann och titta på punktvis vad man måste göra för att kunna identifiera bakterier genom ribosom-RNA-sekvensering. Ja, för det första måste man isolera DNA från den här okända bakterien. Och sen så kan man amplifiera ribosom-RNA-genen genom att använda då primers riktade mot universella regioner. Och sen sekvenserar man den här PCR-produkten i en automatsekvenator. Och slutligen så skickar man in sekvensen i en databas för att kunna göra jämförelser. Och vi har en databas som används väldigt mycket som heter GenBank. Jag ska strax återkomma till det. Men kom ihåg också att man brukar säga ribosom-RNA-sekvensering. Men vad man i själva verket sekvenserar, det är genen för ribosom-RNA som ju innehåller samma sekvens i den ena utav strängarna. Så här kan det se ut i ett laboratorium där man kör sån här ribosom-RNA-sekvensering eller även helgenomsekvensering naturligtvis. Det här är en fabrik för att utveckla sekvenser eller att plocka fram sekvenser. Och man stoppar in bakterien i ena ändan och så får man ut på datorn en sekvens i andra ändan i form utav kurvor av olika färg. Och i den övre delen på den nedre bilden kan ni läsa av sekvensen. Och sen när man plockar ihop hela den där sekvensen från alla primers så kan man få ut någonting som kan se ut så här. Det är alltså en sekvens som är ju ganska onjutbar när man tittar på den på det här sättet. Men vi ska avslutningsvis, det vill säga efter nästa delföreläsning, ska jag gå igenom i praktiken, vi ska köra ett online, hur man kan skicka in en sån här sekvens till GenBank och få ut ett svar. Så ska ni få se vad den här sekvensen representerar för bakterier. Nu vill jag bara avslutningsvis visa några frågor som ni bör kunna svara på efter den här föreläsningen. Och kan ni inte göra det så får ni väl gå tillbaka till föreläsningen, gå igenom den igen. Eller gå in och titta i VetBack och kanske framförallt läsa den publikation som ni har en länk till på startsidan för VetBack under publikationer. Tack ska ni ha för uppmärksamheten.